Hello, how are you? How are you? Nice to meet you. Same here. Han är ful. Definitivt ful. Och jag kan inte springa höga klackar. Erika, look who's here. Oh, hi. Jag visste jag skulle satt på mina platta skor istället. Det här går ju inte. There is no waiter here. No, I'm so hungry. I can't tell you how hungry I am. What? Like we say in Sweden, I could eat a horse. They have horses in Sweden? No, it's just a bad expression. Oh. Hello. Hi. How are you doing? Okay. So, where's the suitcase? Well, it's too cold out here. I can't stand it. The car is full of clothes to needy children, you know? It's just no, I can't. Jag kan inte sitta på såna hemska stolar. Fy. Ja, jag fick reda på att denna man som är så helt underbar är skild. Och jag sa, åh, jag vet inte hur, men jag reagerade positivt. Jag tyckte att det var bra att han var skild. Det som man säger, och det får man kanske inte säga, men footloose and fancy free. Och det är det som är så läskigt med honom, för han verkar bipolar. Alltså han verkar vara två olika personligheter. Och jag kommer att spela med i elakt spel, men jag vet att han är skitstövel. Han är så galen som en människa kan bli. You're gonna smudge my lip. Men det blev inte av, på grund av att killen som jag alltid har gått med tidigare har nu fast sällskap. Och hon ställde ultimatum och sa, är det så att du tar med dig Gunilla så är det slut. Jag ser fram emot att träffa dig igen med min dotter och min mamma. Tack ska du ha. Tack. Han är ju tillräckligt snygg för att man ska kunna titta på honom en längre tid. Mm. Han är ju jättetrevlig. Det är det som är lite otäckt med honom, för att han är supertrevlig. Så här, enorm, så här, wow, vilken man. Alltså. Så det kanske har någonting med hans hjärnskada att göra. Att det där hjärnskadade kommer fram ibland. Det kanske man kan ta ur honom. You're a screenwriter, director? Yes, that's what I do. I do both. How wonderful. It's my passion. I love everything that has to do with both television and movies, you know. So you're really a filmmaker. Yeah. Yeah. That's wonderful. Yeah. So tell me, I'm so excited to hear. It's not that this is my passion in life. Is it's this besides my child? This is my passion. What we're talking about. You know. Vi får se om det är slut nästa år. Då får jag gå då. Han sa just det. Om det blir slut nästa år så ska vi ta jag med dig. Han sa det. Cheers. Cheers. Nice to meet you. Mm. Man sätter aldrig ner glaset för sin bordsdam. Han gör det. Han är bondtölp. Alltså, jag blir alltså knävstag för den här mannen, Rick. Han är en god och fin människa, men att det är de här skadorna i hjärnan som gör att han ibland slår över och blir knäpp. Men jag tycker han är helt underbar, så att om han vill gå ut på en dejt med mig så får han det. Den här killen, han är en verklig, ett fynd, ska jag säga. Ett fynd är han. Och sen frågan är om mina manuskript. Så han är redan intresserad av vad han kan göra för att hjälpa mig. That is another match in heaven.